I en valrörelse kan vad som helst hända, tydligen. Vem är den sista man skulle kunna tro skulle få medieutrymme under en valrörelse i svensk politik? Hmm. Svarar du Fredrik Federley så gissar vi nog likadant. Great minds think alike. Men skattefinansierade SVT gjorde en väldigt annorlunda bedömning i denna fråga och tyckte att, ja, Fredrik Federley är nog rätt person att uttala sig om händelserna i svensk politik. SVTs expert, Freddan. Nu kommer han ut som, och jag citerar SVT, Magdalena Andersson kramare och kritiserar oppositionen smickrande ordval där, speciellt med tanke på vad Fredrik Federley tidigare kramat. Den detaljen tycks SVT dock ha helt glömt bort tänka sig vad dåligt minne man har på public service och SVT skriver följande om Fredrik längst ner i artikeln och jag citerar Fredrik dig var länge ett av Centerpartiets mest kända namn men efter att det uppdagats att han hade haft en relation med en man som dömts för allvarliga brott tvingades han 2020 att avgå slutsitat. Vad är det för allvarliga brott SVT? Är det grovt skattebrott kanske? Något med, jag vet inte, narkotika? Eller kanske någon slags bedragare som Fredrik Federley blev förälskad i? Nej, inte riktigt, utan det var en pedofil. Ja, den lilla detaljen var visst inte så viktig för den statliga mediekanalen Skattefinansierad och allt. Ja, de valde att inte berätta om det. Och... Det är riktigt vidriga brott som Fredrik Federleys ex kärlek gjort sig skyldig till. Han levde alltså ihop med en man som våldtagit ett små barn och Fredrik visste om domen. Och dessutom ljög om detta inför hela svenska folket. Varför mörkar ni detta SVT? Varför skriver ni endast allvarliga brott? Och inte nog med att ni finner det lämpligt att ge medieutrymme till denna uppenbart gränslösa centerprofil utan ni mörkar också relevant information om hans förflutna. Och det är tydligt att SVT varken lyckas köpa ryggrad eller moral med alla våra skattemiljarder men det här, det här är en ny bottennivå när man välkomnar in Federley in i värmen igen. Och vad är egentligen den långsiktiga tanken här? Att ge Centerpartiet ännu mer utrymme i hopp om att rädda deras opinionssiffror? Att Annie Lööf blivit så pass ogillad att till och med public service nu försöker rädda henne genom att lyfta Fredrik Födelej och sedan mörka hans skamliga förflutna? Kanske, för SVT glömmer däremot inte att ta upp att Federley säger att Annie Lööf fortsätter att vara ett viktigt stöd och att de håller kontakten med varandra vilket är särskilt intressanta nyheter och nyttig information för alla väljare inför hösten Annie Lööf fortsätter att hålla kontakten med Fredrik Federley efter pedofiliskandalen Hon är ett viktigt stöd för honom får vi alltså veta samma Annie Lööf som den senaste tiden babblat och babblat en massa om vikten av att stå upp för våldet mot kvinnor och barn. Rekord i hyckleri som vanligt från Annie som nu verkar ha tappat det helt. Och frågan är också om Annie Lööf fortsätter att ha kontakt med Fredrik Federley. Vilket inflytande har han då över Annie Lööf och över då det krisande Centerpartiet? Men ja, tack så jättemycket SVT och tack Annie Löv för att ni så tydligt visar hur principlösa ni är inför valet i september. Tack!